Hej och välkommen till denna yogalektion. Mitt namn är Emma. Idag är det en svensk yogalektion. För mig är det lite ovanligt eftersom jag undervisar på tyska i vanliga fall. Men det är en lektion till mina svenska vänner, familj och även mina svensktalande tyska elever. Och dagens lektion handlar om starka och mobila axlar, skuldror, starka mobila höfter och självklart det som rör sig emellan, så hela din rygg. Och vi startar sittandes på en kudde. Bena kan komma i en skräddad sits. Eller du sätter dig mer bak mot hälarna så du har din kudde mellan benen. Och du får sluta dina ögon. Om du känner att slutna ögon inte känner sig riktigt just nu då. En mjuk blick framför dig på golvet. Och låt dina andetag först bara flyta genom dig. Som andetagen gör varje dag in och ut. Genom hela livet. Men rikta mer uppmärksamhet till dessa andetag. Och känn efter vad händer under en inandning. Vad vidgar sig i kroppen? Och vad drar sig lite tillbaks? Vilka områden i din kropp blir mer berörda av andetagen? Och hur känns en inandning? Är det lätt? Är det svårt? Känns det lite upplyftande? Och hur känns utandningen? Är den lång? Är den kort? Vart går utandningen? Går utandningen uppåt eller går den neråt? Kanske åt sidan? Så bara känn efter vart. Och hur rör sig din andning? Det kanske är så att det bara är att det är ett andetag som kommer och går. Det är precis lika bra. Och efter dessa första andetag i denna lektion får du nu börja blinka ögonen så blicken blir klar. Och vi börjar sittandes, som sagt var. Och jag föreslår bara ibland att du kan andas in eller kan andas ut. Men det är strunt samma. Låt din andning flyta så som det är bekvämt. Och ibland så kanske mina föreslag passar till din andning. Så med inandningen som kommer, låt händerna glida framför dig. Låt armarna öppna sig åt sidan. Sen med utandningen kan armarna sjunka mot golvet åt sidan. Andas in. Armarna kommer uppåt. Kanske de kommer lite högre upp än så de kommer i ansiktshöjd. Öppnar sig åt sidan. Och med utandningen sjunker armarna ner. Så inandningen. Uppåt. Och utandningen går mer neråt med armarna. En gång till. Låt armarna växa så långt upp mot himlen som det passar för dig. Och när armarna sjunker ner denna gång mot ditt knä. Låt händerna knäppa sig i varann. Så fingrarna hakar i varann. För handflatorna mot din mage och låt ryggen runda sig denna just nu. Låt handflatorna titta framåt och ryggen är fortfarande rund. Ge längre fram händerna, går nu till mig. Låt armarna växa mer mot himlen och ryggen blir längre, rakare. Här uppe, böj armarna lite lätt. Sen skjut handflatorna mer mot taket. Låt armarna öppna sig igen åt sidan. Låt din höger hand gå framför ditt ansikte som ett lasso över huvudet. Och vänster armen går bakom din rygg och lägger sig mot din midja. Byt igen. Så nu kommer vänster arm som ett lasso över ditt huvud. Och höger arm går bakom ryggen. Försvinner hem. Växla igen.
Så nu går höger arm över huvudet, vänster arm bak. En gång till. Och när höger arm nu kommer över ditt huvud och landar här, så låt handen landa. Handen kanske landar mellan skulderbladen eller på ryggraden. Och sen kan den vänstra handen vandra upp mot taket. Och handen lägger sig mjukt mot armbågen. Utan tryck, utan drag, bara låt dem röra vid varann. Om du märker att det klämmer i axeln, låt handen, den vänstra, bara gå bort. Och här uppe kan du så börja måla små kretsar. Eller cirklar, rättare sagt. Ändra riktningen. Och när du kommer upp mot taket denna gång, låt båda armarna få sträcka sig så långt mot taket som passar för dig. Direkt därifrån öppnar armarna sig åt sidan. Och nu går vänster hand över huvudet som ett lasso. Höger hand bakom ryggen. Vänster hand lägger sig på din rygg mellan skulderbladen eller nacken. Och låt höger hand komma upp mot taket. Och höger handen går till vänster armbåge. Låt armbågen växa lite in i den här högra handen. Och nu kommer även här små cirklar. Och känn efter, hur känns det nu i bröstkorgen? Blir det skillnad på höger och vänster bröstkorgssida, även åt andra sidan? Kan du nu göra dina cirklar? Och härifrån börja öppna armarna riktigt långt åt sidan. Armarna blir ännu längre åt sidan och nu kommer höger hand och lägger sig på vänster axel. Och vänster arm går under och lägger sig mer mot armhålan. Händerna kan vandra ännu mer till dina skulderblad. Och härifrån börjar du en liten rörelse till höger vänster, en liten som du kramar om dig själv. Låt andningen gärna flytta in i dina händer som nu ligger mer mot din bröstkorg. Andas in och låt armarna öppna sig. Riktigt stor rörelse. Och nu får vänster hand gå mot axeln på höger sida. Och höger arm går lite längre ner. Händerna vandrar nu mer mot dina skulderblad eller bröstkorg. Och du kommer in i den här lilla rörelsen från höger till vänster. Gärna sluta ögonen och lägga mer fokus på att känna hur rör sig andningen när du kommer i denna lilla skakande rörelsen från höger till vänster. Nästa inandning, börjar öppna armarna åt sidan igen. Stor väg åt sidan. Och sen kan armarna sjunka ner mot golvet. Kudden, eller det du har suttit på, kan gå åt sidan. Och sätt dina fötter framför dig och händerna kommer mer bakåt. Händerna kan titta åt sidan eller fingrarna kan titta framåt. De kan självklart även titta bakåt, men det blir lite låst oftast i armbågar och skuldror. Men testa för dig vad som känns bra. Börja med att låta din rygg få sjunka som en hängmatta mellan axlarna. Så nu tittar axlarna verkligen mot öronen och det får de göra just nu. Nu vill armbågarna gå bakåt och ditt bröstben vill titta upp mot himlen. Härifrån, det är nästan som en rullande rörelse och ryggen sjunker ner i hängmattan. En rullande rörelse, bröstkorgen kommer uppåt. Sen så rullar du ner igen.
Om du vill så kan den här rörelsen växa lite grann, men om du märker det här är precis så som det får vara, då kan du stanna kvar här. Du kan även komma in i en liten rund rörelse så att du blir mer från sidan, uppåt, sida och ner. Och det åt andra hållet med. Så om det känns bra, stanna kvar där. Annars sätt fötterna lite närmare mot din höft. Armarna böjer och sträcker lite grann så att du märker att händerna har kraft. Fötterna skjuter i marken. Och nu får ditt sittben och dina sittben gå mer mot hälarna och sen så kommer rumpan upp. Så du kommer som ett litet bord här uppe. Och här kan du starta med att böja och sträcka armarna lite grann. Din höft kommer förmodligen att komma med ner mot golvet. Och sen så riktigt aktiva ben om så att höften kommer upp igen. Om du ställer benen lite bredare eller fötterna och händerna med, kan du även här börja med att kretsa små cirklar från sida till sida. Även att du går till andra sidan. Och en sista liten krets. Och sen för att komma ner till golvet igen, start och böja armbågarna lite grann. Höften kommer ner mot golvet. Och du vandrar tillbaka, eller vandrar med fötterna längre bort ifrån dig. Och låt händerna komma framför dig sittandes. När du kommer hit fram, låt armarna öppna sig. De får en imaginär badboll. Fötterna kanske vill stå här nära, eller du låter fötterna vandra lite längre bort. Och denna boll kan du nu starta och föra runt ditt huvud och dina ben. Och det är en rätt stor boll som du håller med den händerna, så nacken och armarna har mycket plats. Ändra riktningen. Och när du kommer fram denna gång så kan händerna stanna kvar här framme. Fötterna vandrar lite närmare till varandra. Och det går ner nu mot golvet. Och det finns flera möjligheter att komma till golvet. Du kan ta vilken som passar för dig. Jag erbjuder två stycken. Du kan tänka dig att du har ett rep här framme som du håller i. Och du låter dig verkligen rullas ner långsamt och du har fortfarande repet som håller dig. Och så kan du komma ner mot golvet på ett mjukt sätt ur magen. Du kan precis lika gärna, så som jag kommer upp nu rullad, kan du även rulla dig ner med ett ben. Så du har ett ben i händerna och så rullar du. Och detta benet som jag håller i, det är handbroms. Så nu kan jag hålla emot, ryggen blir rund och fin och du kan rulla hela vägen ner. När du har kommit ner på golvet, känn efter att nacken är lång och fri. Båda knäna kommer mot magen och armarna öppnar sig åt sidan. Här uppe kan benen återigen göra en liten cirkel i taket. Jag tycker om runda rörelser, mjuka rörelser som kan bli väldigt kraftfulla. Oftast är de små rörelserna som kan vara väldigt spännande. Och nu får fötterna komma tillbaks mot golvet. Känn efter att dina fötter står bekvämt, om de står väldigt nära. Trycker dig ofta under ryggen eller nedre ryggen i golvet. Om fötterna står för långt bort får du oftast en rätt stor svank. Så vandra i ett bekvämt mellanläge till dig. Och ditt bäcken kommer nu få gunga lite fram och tillbaks mellan svanskota och ländryggt området under din navel. Så 2-3 gånger rullar du med ditt bäcken mot svanskota, över korsbenet, mot ländryggen.
Och när du kommer tillbaks denna gång i en neutral mitt. Det är alltså att bäckenet ligger verkligen bekvämt. Och jag har fortfarande här en liten gång emellan ryggen. Så jag har en liten svank. Men vi har alla en liten svank i ryggen och den behövs även där. Och nu vandrar båda fötterna riktigt nära. Så jag kommer verkligen nära och då trycks ryggen ner lite i golvet. Och när båda fötterna nu står riktigt nära dig, vill du börja skjuta dina knän fram mot mig. Så det är nästan som om någon skulle dra byxan över knät. Så starta med att skjuta knäna över tårna. Och det är verkligen bara en liten rörelse för att få längd här på framsidan. Och låt bena bromsa när du låter ryggen rulla tillbaks mot golvet. Här nere blir mjuk och sjunk riktigt i golvet. Och nu får knäna titta över tårna igen. Ofta säger vi i den mesta rörelseträningen att knäna kanske inte ska gå över tårna. Men nu är det helt okej. En liten rörelse utan stor vikt. Och det är verkligen mer nu att få längd över det framsida. Så knäna går lite över tårna. Och känna efter i ryggen hur ryggen kan sjunka ner i golvet. När du landar denna gång, vandra fötterna lite isär igen. Och bekväma fötter isär. Starta nu och rulla ditt bäcken upp igen. Men nu skjuter fötterna mer i golvet. Och från svanskotan rullar du ditt bäcken upp. Ungefär en tredjedel eller två tredjedelar av din rygg så att skulderbladen ligger kvar på golvet. Armarna tittar upp mot taket. Armarna kan stanna kvar i första rundan och rulla tillbaka din rygg igen mot golvet. Rulla upp igen. När du har rullat upp den här gången, låt armarna gå bakom ditt huvud. Och rulla ner ryggen, låt armarna vara kvar bakom. När du har kommit ner, starta att rulla upp igen. Och när höften startar att rulla upp, ta med händerna mot taket. Och händerna går vidare mot dina fötter. Och bäckenet kommer högre och högre upp. Nu börjar bäckenet att sjunka ner igen och armarna börjar röra sig. Så bäcken och armar rör sig samtidigt, synkroniserat, landar samtidigt, mjuknar samtidigt i golvet och löser sig igen samtidigt. Om du märker att hela armrörelsen är för mycket för skulderna, låt armarna vila eller stanna där som du märker att det inte är bra längre. Och när ditt bäcken har kommit upp denna gången och låt armarna då också stanna uppe så armarna går bara halva vägen denna gången. Låt bäckenet sjunka men du behåller ryggen uppe. Och bara nu att rumpan går ner mot golvet och nästan som om du ska ha en spade. Och vill ta upp lite vatten med bäckenet. Så lyft bäckenet. Låt bäckenet sjunka mot golvet. Nästan som att ta vatten med en spade. Gräver upp vatten så bäckenet kommer upp igen. Så det blir återigen nästan en liten rund rörelse i ditt bäcken. Svanskotan tittar ner. Och sen så lyfter svanskotan upp bäckenet igen. Och när du landar uppe denna gången med ditt bäcken, stannar du uppe, låt armarna sjunka. Och sen så kan ryggen rulla tillbaks mot golvet. Och när du har landat på golvet denna gång,
Låt ryggen bli mjuk i golvet. Och låt båda händerna komma bakom ditt huvud. Händerna sluter sig i varann och händerna bildar en kudde för dig. Armbågarna börjar komma till varann, så i princip så sluter du armarna om ditt ansikte. Och det som kommer nu är allt annat än en sit-up. Det kanske påminner om en sit-up, men det är mer mobilisering av ryggen. Så när armbågarna börjar att sluta sig, låt huvud, nacke, en del av övre ryggen rulla med upp. Och denna gången får även undre ryggen sjunka i ryggen och svanskotan tittar upp mot knäna, så att du, hela ryggen blir rund. Och när du börjar rulla tillbaks igen, låt armbågarna öppna sig åt sidan som en fjäril. Och ryggen får komma in en liten svank, så du rullar nu ner svanskotan mot golvet. Låt armbågarna börja sluta sig. Så armarna kramar nästan ditt huvud. Rulla upp huvud, nacken, skulderblad. Svanskotan tittar mot knäna. Och du rullar ner igen. Och det får gå långsamt. Du får bromsa. Och det ska kännas bra. Rulla mot svanskotan. Denna gång när du börjar rulla upp. Börja rulla upp över vänster skulderblad. Så du rullar över vänster sida. Upp över mitten. Över höger skulderblad. Och du landar nu över höger skulderblad. Så höger midja är kortare. Och öppna dina fjärilsarmar åt sidan. Så vänster arm tittar längre bak i rummet. Och höger mer mot midjan. Slut armarna igen. Rulla upp. Över mitten. Mot vänster sida. Nu rullar du över vänster skulderblad hela vägen ner. Höger arm tittar längre bak. Bakom dig. Och vänster arm går mot golvet. Slut armarna, rulla upp över vänster skulderblad, över mitten till höger skulderblad, rulla ner, börja och öppna. Slut igen, rulla upp över höger, över mitten, över vänster skulderblad och öppna över sidan. En sista gång, slut armbågarna. Och denna gång går du bara tillbaks till mitten. Huvudet är tungt i dina händer. Och du rullar hela vägen tillbaks ner över mitten. Händerna stryker bakhuvudet riktigt långt. Och sen lägger du upp huvudet. Låt armarna lösa sig. Dina ben kommer mot magen. Så lyft benen, knäna mot magen. Vandra din rumpa lite längre bort ifrån dig. Och knäna börjar nu gå från vänster över mitten mot höger. Fötterna rör vid varann på insidan. Benen kan också röra vid varann. Och när knäna går mot vänster kan min blick gå mot höger. Höger skulderblad har fortfarande kontakt med golvet och höger armen. Knäna går upp mot mitten. Nu börjar knäna gå över mot höger och vänster skulderblad. Vänster arm ligger in mot golvet och jag tittar med näsan eller blicken mot vänster arm. En gång till. När knäna kommer upp denna gång. Du får fötterna gå tillbaks mot golvet. Vandra med fötterna så att du får en bekväm rygg. Och direkt när fötterna fått den bekväma positionen börjar du rulla upp ditt bäcken igen. Armarna får gå mot himlen. Och din höft är högst en handbredd över golvet. Men om jag går upp för långt upp så är det rätt mycket tryck i nacken och skuldrarna. Och mindre arbete över höft. Så höften är lite lyft ifrån golvet.
Och låt nu höger häl lyfta sig. Och nu börjar höger häl sjunka mot golvet och vänster häl går upp. Så det blir nästan som ett saxslag. De växlar. En häl går ner, samtidigt går det andra upp. Och händerna kan röra sig här uppe. Men händerna är här uppe för att hålla stabiliteten i bäckenet. Och känn efter vad händer i benen när du rör dig. Och viktigt är att din höft, den är helt oberörd från det som benen gör. Så höften är stabil. Man får känna och se vad som händer. Är det något skakigt? Är det lätt? Är det svårt? Men även i dessa bedömningar, lätt eller svårt, känna efter vad händer, vad betyder lätt och svårt om jag vill sätta ett namn på det hela. Men jag tycker det själv är det trevligt att märka, okej, det här blir intressant, det blir varmt, kanske blir det skakigt. Nu får båda fötterna komma till golvet, armarna öppnar, ryggen får rulla ner sig igen mot golvet. Du är mjuk mot golvet, rulla lite mot din svanskota tillbaks och rulla tillbaks och nu rullar du upp igen. Armarna kommer mot himlen. Du låter ditt bäcken så sjunka så djupt att ungefär en hand, du har en handbredd mellan golv och bäcken. Och nu lyft tårna. Och så blir det lite annorlunda nu. Är hälen kvar och du lyfter bara fot. Knakar mitt golv. Känner hur känns det här? Och du kanske också vill testa och se hur är det en liten promenad här med hälarna. Och då blir det plötsligt väldigt mycket mer stabilitet att som vi behöver över axlar och skulder och höft och mage. En gång till. Och jag har nu just gungat med lite grann. Det är helt okej. Okay, men om du vill ha mer stabilitet kommer gungningen bara bort. Låt fötterna sjunka tillbaks mot golvet. Armarna kan gå tillbaks mot golvet. Och höger ben kommer upp mot himlen. Höger ben startar eller börjar att vrida sig lite utåt. Och höger fot lägger sig på vänster ben. Vänsterfoten arbetar mer in i golvet. Vi hade i början att knät tittar över foten och här blir nästan samma sak, bara att det inte blir riktigt så mycket knä över fot. Ditt bäcken vill rulla upp igen och den här högerfoten skjuter nästan låret med över knät. En känsla. Höften är stabil. Låt det rullas ner igen. Ryggen får rulla ner. Om armarna nu ligger åt sidan eller bakom eller bredvid dig, känner du efter. Och när du landar båda sidorna samtidigt eller ena sidan mycket snabbare. Och som är ofta att höger sidan nu landar mycket snabbare och kanske bromsa lite grann så att höger och vänster landar samtidigt. När jag landat här uppe, här nere rättare sagt, löses vänstra benet och även här måla en liten kretscirkel i taket. Måla åt andra sidan. Och känna även här efter. Vad händer när benen kommer närmare mot kroppen? När benen går mer åt ena sidan och när benen går längre bort? Och när du kommer hem ner mot mitten, låt benen korsa sig över varandra nästan som en liten knut. Bara att fötterna tittar vidare åt sidan. Och händerna kan gå kanske mot vaderna. Gunga lite fram och tillbaks. Händerna kanske även kan gå till skenbena. Eller till fötterna. Det är bara en liten gunga in och känna efter i höft, i rumpa, kanske rygg. Och härifrån öppnar sig benen riktigt. Långt upp mot himlen och låt båda fötterna
rulla här uppe. Tårna kan rulla in sig som en näve. Den kan öppna sig. Så från hela fot och fotled får den rörelsen. Och härifrån börjar nu höger fot gå tillbaks mot golvet. Vänster benet då här uppe. Liten rotation utåt med benet. Och placera din vänster fotled på höger lår. Armarna gärna upp mot taket. Stabil i höger foten. Och börja härifrån nu och rulla uppåt. Och rulla ner. Och det spännande är verkligen att titta, vad händer när jag rullar upp? Är det någon gungning i höger eller vänster? Är belastningen mer på höger eller vänster skulderblad? Ena höften snabbare än den andra? Och nu landar denna gången, öppna armarna åt sidan. Höger ben kommer med upp och små cirklar upp i taket. Och ifrån de här små cirklarna kom tillbaka i mitten. Och sen kan vänster ben glida över höger ben. Vaderna bra plocka åt sidan. Vandra med höften längre bort. Så kan du ta mer tag i vaderna eller mer skenbena. Det som passar för dig. Fötterna är aktiva, tittar bort. Och en liten gungning från höger till vänster. Och båda benen får komma upp igen mot himlen. Och låt knäna gå mer mot armhålorna. Och fötterna tittar mer mot taket så det blir som en skalbagge som ligger på ryggen. Eventuellt är det bra för dig att hålla händerna i knäna, skenbena eller fötterna, det som passar bäst. Och kom in i en liten gungning här från sida till sida. Och nu förändrar sig gungningen. Jag börjar rulla mot vänster. Vänster knä går mer mot golvet. Och högerbenet kan sträcka sig lite i längden. Rullar över mitten. Högerbenet går mot golvet. Vänsterbenet hittar sin längd. Över mitten igen. Vänster knä mot golvet. Högerben hittar längden. Över mitten. Och nu får båda benen komma upp mot taket. Och det går upp mot sittandes. Du kan komma upp på olika sätt. Du kan gunga som en gungskotstol några gånger. Kom på längd och rulla ner. Du kan även ifrån den här gungstolen, du säger att du vill kanske mer jobba lite mer över magen. Då låt armarna komma upp mot himlen, sen en gång bakom ditt huvud. Och sen så börjar du rulla kota för kota upp. Om fötterna står längre bort eller närmare, känner du efter. Och låt det rullas upp, uppåt, uppåt, uppåt. Du kan rulla en eller två gånger till. Låt armarna måla en stor regnbåge bakom huvudet innan du rullar upp igen. Och när du har kommit upp denna gången så för benen över sidan och du kommer till alla fyra. Vandra dig till rätta så att du står bekvämt. Och händerna kommer under axlarna, knäna under höften. Om det är lite längre fram, åt sidan, bakåt.
Det är allt okej, okay. Det är din kropp, så det som känns bra för dig är riktigt. Och det är också viktigt att ändra på rörelse så att det inte alltid är samma rörelse varenda gång. För då blir vi ibland inte fullt så uppmärksamma på det som händer. Händerna och benen börjar skjuta mer in i golvet så ryggen blir rund i en kattrygg. Låt armbågarna böjas lite grann. Bröstbenet tänker framåt. Och händer och knä drar nästan mot varandra. Och bröstbenet tittar fram i en korrygg. I denna katt och ko kan vi fortsätta och så röra oss upp och ner. Men du kan även börja runda kroppen. Så det är nästan som om centrifugrörelse från sida till sida. Du går neråt. Över ena sidan, kommer uppåt, andra sidan. Och låt rörelsen gå från svanskota till huvud. Och händerna kan röra sig med, de är inte fasta. Och ändra riktning på det hela, åt andra hållet. Och härifrån kommer du upp i mitten och låt ditt bäcken gå tillbaks till hälen och händerna vandrar långt fram. Händerna vandrar så långt fram så det nästan känns som att rumpan lyfter sig från hälarna. Händerna suger sig fast i golvet och benen skjuter dig nu upp så kommer du med en rund rygg över alla fyra. För bäckenet längre fram, bröstet längre fram. När det är ett bröst ungefär på tumhöjd, böj armbågarna och överskänkel, och det lår är rättare sagt. Bäcken, mage, bröst och hakan kommer mot golvet. När hakan kommer mot golvet, lyft ditt bäcken lite lätt. Och låt din svanskota sedan rulla in sig. När svanskotan rullar in sig lyfter den magen och därigenom kan ryggen börja lyfta. Armbågarna tänker bakåt, händerna tänker framåt. Med en vid nacke kommer du upp över en rund kattrygg igen. Tillbaks till hälarna. Rulla upp, rund rygg. Röstet går längre fram, böj armbågarna. Lår, bäcken, mage, bröstet tittar framåt, hakan tittar fortfarande fram, nu mot slutet landar hakan. Bäckenet höjer sig lite, svanskotan rullar in, magen får lite vakuum, ryggen höjer sig, bröstet tittar fram, över en kobra kommer upp. Och nu när du kommer halvvägs upp, sätts höger hand framför vänster hand. Och för ditt bäcken mer mot hälen, men bäckenet kommer aldrig att landa bak på hälarna. Nu finns det kanske längd över höger sida, över revben och midja. Och testa hur är det om den här högerhanden kan rulla ner mot handrygg och ner mot handflata. Koms uppåt igen. Sätter höger hand sig över mot höger sida. Och vänster hand kliver framför höger hand. För in ditt bäcken återigen bakåt i luften. Och nu rulla över mot handryggen, mot handflata. Och känn efter hur känns det återigen. Runt axelmuskulatur. Midjan. Nacken. Kom tillbaks. Och låt händerna vandra nu under dina axlar. Händerna vandrar under axlarna. Och vandrar direkt närmare mot knäna. Och tårna kan rulla under så att du nu kan lyfta på dina knän. Vandra tillbaks till alla fyra. Men nu är knäna borta ifrån golvet. Så du kommer mer, är en tiger.
Och i din tiger så börjar du lyfta på höger hand och vänster ben så du kommer i en diagonal. Och sen så vänster hand och höger ben. Självklart växlar du. Så diagonalt jobb mellan höger och vänster. Och du kan vara rörlig. Lyfta på rumpan, höja och sänka. Viktigt är också att känna efter vart hamnar min nacke när jag är här. Ibland så tappar vi huvudet. Så det är nästan slokande som en blomma. Men se om du kan få längd i det hela. Så småningom nu börjar fötterna vandra lite vidare. Och dina händer vandrar mot fötterna. Så du landar ner mellan fötterna. Och här kan du röra sig till höger ben, till vänster ben. Om du vill, när du går nu här över mot höger, kan höger arm sitta på insidan, höger häl kommer upp. Och vänster hand väldigt, väldigt snällt går upp till vänster ben insida. Och ditt bröstben tittar mer mot taket. Rör dig över mot vänster. Vänster hand på ben insidan och höger hand mot höger ben, bröstbenet tittar mot taket, näsan kanske också. En gång till. Höger arm på insidan, hälen kommer upp. Vänster hand kommer på insidan, bröstbenet tittar upp. Kanske näsan med. Över. Och när du kommer tillbaks härifrån, låt händerna vandra lite framåt igen. Så du kommer tillbaks till din tiger. Om det blir för mycket, tänk på att knäna kan gå tillbaks till golvet. Och den här lilla tigern vandrar nu sig lite längre. Tills den kommer in till en planka. Och här i din planka, känn efter att armbågarna har en miniböj. Känslan av att häl, rumpa och huvud hittar ungefär en rak linje. Och höften kan gärna röra på sig här. Lite grann åt höger, upp och ner, åt vänster. Så småningom kommer knäna gå tillbaks mot golvet. Höften mot hälarna, armarna stannar kvar långt fram. Och rulla upp igen mot alla fyra. Rulla ner igen mot golvet över lår, bäcken, mage, bröst och haka. Svanskotan höjer sig lite, rullar in mot magen. Magen får lite vakuum, bröstryggen börjar höja, bröst kommer upp över kobran. Tillbaks. Låt tårna rulla in under. Händerna är fasta i golvet. Knäna kan lösa sig från golvet. Kom in här, hund som tittar neråt. Nästan som ett V som är åt andra hållet. Rumpan högsta punkten. Där kan du börja böja och sträcka på armarna lite grann. Börja sträcka på benen. Känna efter att käke, nacke, ansikte, allt är mjukt. Låt dina knän sjunka tillbaks mot golvet. Höger ben går tillbaks i längden. Låt bäckenet titta åt sidan. Så kliver höger fot fram till höger hand. När höger fot har kommit hit fram, händerna kan röra sig hela tiden. Låt ditt bäcken titta lite längre fram. Och sen så vandrar med händerna mer tillbaks. Och nu kan du lyfta på foten och ryggen. Tänker fortfarande längd. Vandra framåt. Vandra tillbaks. Och foten kan riktigt rulla ner hela vägen. Men du går framåt.
Och när du börjar gå tillbaks nu med bäckenet mer bak i rummet, rulla mer upp händerna och glider över framsidan till du är helt upprätt, knä, höft, skulderblad. Höger arm sätter sig på vår hand, rättare sagt, på ditt lår. Och vänster armbåge och sen händerna går mot midjan. Ryggen blir riktigt rund. Vänster hand målar en stor båge framåt. Mot slutet kommer vänster hand upp mot haket. Finner längd. Ju mer vänster knä arbetar mot golvet, desto mer jobb blir det. Armbågen mot sidan. Handen går över sidan. Stor båge framåt. Upp mot taket. Så hittar din längd. Låt magen titta bakåt när du rullar in dig. Fingrarna går förbi midjan. Handryggen kan föra framåt. En spiral i armen och armen kommer uppåt. Och benet skjuter mer i golvet för längden. Återigen en sista gång framåt. Gå in i rund rörelse, arm i spiralen. Till armen kommer upp hela vägen. När du kommit upp här denna gången, låt bäckenet komma tillbaks neråt. Sätt händerna mot golvet. Och över alla fyra. Är nu vänster ben på sin tur. Vänster ben går bakåt i längden. Armarna har en bra fjädring. Vänster ben tänker längre bak. Nu öppnar sig bäcken åt sidan och vänster fot kliver framåt. Vänster fot som nu är framme. Vandra med händerna framåt. Låt bäckenet komma mer framåt. Vandra lite tillbaks. Fotsulan kan titta upp. Vandra framåt. Vandra tillbaks. Och även du går tillbaks med rumpan. Självklart kan du göra en rund rygg. Kan även göra en lång rygg. Känn efter vad som är praktiskt och vad som även känns bra just nu. När du börjar gå tillbaks med ditt bäcken denna gång, låt foten vara kvar på golvet. Rulla upp hela vägen. Händerna kommer med hela vägen upp. Armarna öppnar åt sidan. Vänster hand på vänster lår. Knä, höft, axel på en linje. Höger arm går framåt. Och för nu fingrarna förbi midjan. Arm går i en stor spiral framåt, stor båge framåt. Så armen hittar längd. Och när armen går mer mot taket, skjut ben. Ditt ben i golvet för mer längd på framsidan. Armen kommer framåt. Armbåge upp. Fingrar förbi midjan. Stor båge översidan. Armen gör en spiral. Kom uppåt. Härifrån. Hitta längden uppåt. Rulla in. Hand går förbi midjan. Rund i ryggen. Uppåt för att hitta längd. Och den här rundningen i ryggen, den tänker verkligen mer bakåt. Så jag kommer inte alls så långt fram, utan jag tänker mer bak. Sen så går du uppåt. När du har hittat längd uppe denna gången, låt ditt bäcken gå tillbaks bakåt. Låt båda händerna gå mot golvet. Stig tillbaks. Och härifrån, låt tårna rulla under. Vandra med händerna lite närmare varann. Lös knäna och börja här återigen mot din hund som ser neråt. Böj bena, sträck bena och vandra på samma gång med händerna mot fötterna. Och bena står ju lite, eller fötterna står lite vidare isär. Och vandra när du kommer hit med händerna till höger fot, över mitten. Till vänster fot. Och det bästa är att vi har ju knän så att du kan alltid böja på dina knän. Då benen behöver inte vara långa. Den är rätt spännande. Den med lite mer böj i benen. Ibland lite mer längd. Men det är inte självklart att alla ben
kan sträcka sig helt i längden. Och vissa ben sträcker sig väldigt mycket och sträcker sig lite mer än vad som behövs. När du kommer till mitten denna gång, bäckenet kommer djupt, armarna kommer fram. Om du märker att det här blir för mycket, händerna på lår, annars händerna framåt. Nästan som åka skidor, rumpan kan komma upp ner lite grann, aktivt. Och sen så uppa aktiva fötter och mage, lyft dig upp hela vägen tills du kommer till ståendes. När du kommit upp hela vägen, skjut rumpan tillbaks, över ljumsken, sätt dig ner. Rumpan, det känns nästan som du kanske är på knähöjd. Armarna kommer framåt, aktiva ben, lite gung över rumpan. Och du kommer uppåt igen. Denna gång som du går ner, låt fötterna vandra mer på en höftvidd. Armarna går åt sidan. Bäckenet går bakåt, bakåt, bakåt. Armarna kommer framåt. Även här testat, du är aktiv i fötter i ben. Och du går uppåt hela vägen mot himlen. Och denna gång när du kommit upp, låt ögonen sluta sig för en liten stund. Och låt din kropp får komma in här, en gungande rörelse. Det är din bergposition. Jag tycker även att det känns mer som ett träd som slår rötter. Du kan gunga lite höger och vänster. Och låt dig själv, du kan gunga från sida till sida, fram och bak. Och detta trädet är mjukt. Det kan röra sig. Kan röra armar över sidan, över huvud, mer neråt, mer uppåt. Från mer och mer hitta din stillhet i din bergposition. Och jag tycker om att säga att hälarna och fötterna får sjunka in i mattan, in i marken. Och det är inte alltid lätt att förstå det, att sjunka in i marken. Men om du tänker att du står på en sandstrand och du vill gräva in fötterna lite grann i sanden, då gör en liten rörelse till höger och vänster och gräver ner fötterna i marken. Nästan samma sak, känslan som att gräva ner fötterna i sandstranden, som här på mattan, även detta nu med en tankegång. Ju mer dina hälar får tänka in i golvet, in i mattan, desto mer kan dina sittben även tänka mot hälarna. Och därigenom uppstår en längd genom din rygg. Och din rygg är självklart rak, men den är precis så självklart inte alls rak. Den är krum och skev, den har vågor, den har allt det som din rygg har att bjuda. Och din rygg behöver dessa fina små vågor över bäcken, över ländrygg, över bröstrygg, över nacken och ditt bakhuvud. Om den skulle vara rak som en sopkvast skulle vara lite rörelse i ryggen. Och vi behöver det här för att fjädra i kroppen. Och din blick får bli klar igen. Och det kan du klara igen. Och kliv ett stort steg så att du kan titta mer mot långa sidan eller runt samma hur du nu står, men i en ryttarposition. Och här låter ditt bäcken gå lite till höger och vänster. Du kan lyfta på hälarna och gunga in ditt bäcken i mitten. Och när du börjar gunga in ditt bäcken här i mitten, låt armarna komma framåt. Rulla tillbaks axlarna. Och låt händerna öppna och sluta sig. Nästan som du ska lite vatten här i handflatorna och du vill skvätta bort vatten. Och armarna kan gå här över sidan. Kan gå uppåt. Skvätta bort vatten hela tiden. Sen kan en arm gå ner, den andra går upp. Kretsa över. Kommer över mitten. Och låt händerna fortfarande skvätta vatten. Upp och ner. Framåt.
båda kan komma upp och ner över sidan. Och denna gången kommer fötterna till stillstånd och bara några små andetag kvar. Skvätta vatten framåt, framåt, framåt. Och så skaka ur armarna, sträck benen och armarna får gå upp mot himlen. Och låt bäckenet sjunka och för armarna mot golvet. Rulla dig in. Aktiva fötter i golvet. Kom uppåt. Gå ner igen. Nästan som en solros. Upp och ner. Eller sol som går upp. Och en sol som går ner. När du kommer upp denna gång. Låt armarna gå åt sidan. Kan gå lite längre ner. Och börja vandra med höger fot mer mot höger. Vänster ben och vänster fot kommer också rotera inåt lite grann. Så höger fot står bekvämt åt höger. Vänster fot arbetar mer in i golvet. Och det går in en vinkelposition. Så det handlar om att hitta längd nu på denna höger sida. Så jag tänker ofta att jag drar en tråd över hela sidan, över axeln. Och den sträcker jag uppåt. Och så kommer kroppen mer mot låret. Bakbenet kan böja och sträcka lite grann. Och frambenet går knä och fot mer framåt. Och häl och knä och mer på en linje. En rörelse börjar egentligen alltid ifrån mitten eller från foten. Och vänster arm börjar nu måla en stor lasso krets igen. Rörelsen börjar i stort sett nere där jag böjer benet. Sen går rörelsen över magen. En liten rotation genom överkroppen. Och armen följer denna rörelse. Lite rundning. Armen går över. Och när din arm kommer upp denna gång med lassot över huvudet, låt handen lägga sig bakom ditt huvud. Vänster ben böjer lite grann och jag rullar in mig. Jag kan egentligen tänka på den här stora badbollen igen. Över aktiva ben, bakbenet sträcker sig, frambenet fortsätter att vara böjt. Öppna lite grann så bröstbenet kan titta mer mot himlen. Mer längd över sidan. Rulla in igen över bollen och aktivt i längden. En gång till. Och när du kommit upp denna gången, armen mot himlen och känn efter, är benen aktiva? Kan du sträcka ut den här högra handen mot mig eller kanske framåt i rummet? Och du kan böja lite grann på bakre benet. Känna efter att huvudet har längd. Och sen börjar du lösa igen. Kommer tillbaks. Ner mot mitten. Låt fötterna jobba vidare. Och här kan du nu röra dig till höger och vänster med händerna på golvet. Låt hälarna titta in lite grann. Bäckenet kommer djupare. Rulla upp. Händerna kommer med. Framsidan. Hela vägen upp. Armar öppnar sig. Och sätt dig tillbaka i din ryttarposition. Armbågarna tänker mot din midja. Händer tittar framåt. Du har en tablett eller en bricka i varje hand. Och nu för du tummarna åt sidan. Armbågarna håller sig kvar vid din midja. Och händerna kommer fram igen. Tummen går åt sidan. Tummarna, rättare sagt, går åt sidan. Och lillfingrarna kommer emot varandra. Armbågarna stannar kvar vid kroppen. När händerna kommer emot varandra, hur känns det på baksidan mellan skulderbladen? När tummarna går isär, hur känns det bakom skulderbladen då? Under skulderbladen framförallt. Två, tre gånger känn efter hur känns det på baksidan när armarna rör sig. Känn efter, kan du sjunka lite mer i bäckenet.
Och nu får din koncentration gå fram på framsidan. När tummarna går åt sidan, hur känns det på framsidan i bröstben, under nyckelben i bröstmuskulatur? Vad händer när händerna kommer tillbaks till varandra? Så känn efter på framsidan. Vad märker du? Hur känns det? Vad händer överhuvudtaget? Och den här gången, när händerna går åt sidan, aktiva ben i golvet, armarna kommer upp mot himlen. Armarna öppnar sig åt sidan och börjar nu mot vänster. Vänster fot vandrar åt sidan. Höger fot skruvar in sig lite grann. Häl, knä, ungefär på en linje. Och tänk på fötterna kan röra sig hela tiden. De behöver inte vara fix på en punkt. Framknät tittar i samma riktning som foten. Och allting är bara ett ungefär. Det handlar om att du är stabil, smärtfri. Det kan bli jobbigt, men det får vara okej. Eller arbetsintensivt. Men det måste kännas bra. Så dra den här långa tråden över vänster midja, armhåla, hela vägen upp. Bakbenet skjuter dig framåt tills armen ligger upp på låret. Böj bakbenet och du har den här lasso-kretsen igen. Stor båge. Mage, bröst rullar upp. Rulla ner igen. Rulla vägen upp. Rulla ner. När ditt lasso går över huvudet denna gång, landar handen bakom din nacke. Armbågen kan tänka lite mer mot himlen, men du fortsätter att vara mjuk i nacken och axeln. Nu böj bakre benet lite grann, du rullar över din badboll. Blir rund. Bakre benet blir aktivt igen när du rullar upp. Öppna mer över framsidan. Du rullar in lite grann. Aktiva bakbenet. Kom upp. Bli mjuk och rund. Och nu när du öppnat, tänk längd från svanskota, häl och från huvudet. Låt höger hand hitta med vägen mot himlen och vänster hand kan sträcka sig mot mig eller bara framför dig. Känn efter benen i skulden att allting är, även om jag lyfter åt ett speciellt håll, jag kan ändå så röra på mig. Och så får du bli mjuk. Funka mot golvet. Och rör dig lite grann till höger och vänster. Och rör dig lite tillbaka till det som är din fram på mattan. Kliv tillbaks i en hund som ser neråt. Längd över rygg. Benen kan böja och sträcka sig. Och härifrån låt knäna sjunka mot golvet. Kom och sitta på hälarna för en liten, liten stund. Och titta bara på det som jag gör. Det gör vi strax tillsammans. Jag startar på alla fyra. Går därifrån i barnpositionen med rumpan mot hälen. Armarna vandrar långt, långt fram. Och det är lite kraft, lite styrka här nu. Men bara lite grann. Låt underarmen sjunka, armbågen sjunka. Och händerna drar nästan till mig, men det rör sig självklart inte. Och nu skjuter jag näsan över golvet. Näsan kan inte gå längre fram. Då kommer båda armbågarna upp. Magen är med hela vägen. Och sen så får svanskotan rulla in sig. Ryggen blir rund och jag går tillbaks mot hälarna. Underarmen lägger upp. Glid över golvet. Armbågarna kommer upp vid mellan axlar och öron heter det. Och rulla in
och gå tillbaks. Vi kan vrida på det här hela. Så då rullar du upp och du landar med knä och höft på en linje. Händerna kvar här och rumpmansarna kvar. Jag låter bara armbågarna sjunka ner tillsammans mot golvet. Sen går jag tillbaks i barnpositionen. Rullar upp igen. Knä, höft på en linje, bröstet går fram och armarna går ner. Så går det vidare. Så det är nu din tur. Vi vandrar framåt på alla fyra. Gå ner i barnpositionen en gång. Och vandra med händerna så långt fram så att rumpan nästan lyfter lite grann. Och härifrån nu, underarmen mot golvet. Armarna drar sig nästan mot dig när du glider med din näsa över golvet. När du märker att det går inte längre. Mage och armar och rygg lyfter. Svanskotan rullar ihop. Du blir rund och går bakåt. Nästan tillbaks på hälen. Underarmen lägger upp. Glid över golvet. Uppåt, uppåt, uppåt. Rulla in. Tillbaks. En gång till. Glid över golvet. Bröstet lyfter. Över rundningen. Och nu blir det åt andra hållet. Ifrån barnpositionen. Händerna långt, långt fram. Armarna är löst. Och där armbågarna är lösa från golvet. Rulla upp. Nu stannar höften vid knäna. Bröstet tittar framåt. Och armbågarna lägger upp. Lägg ner, rättare sagt, mot golvet. Rumpan går bakåt. Rulla upp. Bromsa med höften över knäna. Bröstben tittar fram. Armbågarna går ner mot golvet. Rumpan går tillbaks. Rulla upp. Höften landar över knäna. Bröstben går framåt. Armbågarna går mot golvet. Och tillbaks till barnpositionen. Och direkt ur barnpositionen, låt händerna vandra lite vidare. Och kom över den här runda alla fyra positionen. Och du rullar ner över lår, höft, mage och haka mot golvet. När du har landat här nere, låt bena lyfta sig lite och bena få längd och bena ligger rakt tillbaks. Låt dina fingrar vandra under dina ljumskar. Här har du märkt att du har höftben här på sidan. Bara känna efter hur känns det. Om jag nu lyfter på vänster ben. Vad händer när vänster ben lyfter? Så att den här beniga biten sjunker ner i golvet. Om du märker att den beniga biten sjunker inte ner i golvet utan din höft lyfter sig. Då är det lite annorlunda arbete än det som jag önskar. Så att höftbenet tänker mer mot golvet, både höger och vänster, när benet går upp. Så testa lite till, bara lyft höger och vänster bara för att se hur känns det. Tårna får vara vida. Bena är långa. Och aktiviteten kommer från rumpan och bakbena. Och det är en mix mellan att inte göra någonting och knipa. Så att om du kniper ihop rumpan helt och hållet, då har du väldigt mycket spänning och du har även spänning under ryggen. Om allt är löst så är det bara löst och då är det inte lätt att lyfta någonting. Då blir det mer ett lyft kanske från ryggen. Så du lyfter strax med längd och en aktiv kropp utan att överspänna någonting. Armarna kommer in som en kaktus åt sidan. Och händerna kommer stanna kvar här på marken. Och först kommer du bara överkroppen. Börja lyfta överkroppen. Och lyft vänster armbåge och titta till vänster hand. Så i stort sett lyfter jag bara här nu vänstersidan och högersidan kommer upp lite grann. Sen så går du vänstersidan ner igen. Nere så går du upp igen på högersidan. Och jag tittar mot höger hand. Du glider bara förbi här nere på mattan. Och nu kommer vänster sida, tänker uppåt.
ryggen kommer upp och höger ben. Så det blir en liten diagonal. Över denna diagonal så går det neråt igen. Näsan går över mot höger. Höger armbåge går upp. Och vänster ben. Så då återigen en liten spiral genom din kropp. Näsan går mot vänster. Vänster armbåge kommer upp. Höger ben. Över mitten. Höger armbåge. Vänster ben. Lyfts uppåt. Kommer ner. Och denna gång när du kommer ner, låt allt bli mjukt, allt sjunker mot golvet. Skaka ur lite i rumpan. Och en sista på mage. Du kan göra precis samma som vi har gjort. Eller ändra lite på det hela. Armarna kommer då i 90 graders vinkel som är löst. Och nu så tittar jag mot vänster, lyfter höger ben och vänster arm kan gå lite längre fram och höger arm går längre bak. Kommer mer mot mitten ner och då kommer vänster ben bakåt, lite uppåt, höger arm går framåt, vänster arm går bak. Så jag går neråt. När höger ben börjar lyfta går vänster arm mer framåt, över mitten. Åt andra sidan. En sista gång nu. Med höger arm och vänster ben. Hitta en fot tillbaks mot golvet. Låt bena komma upp. Och låt bena gunga lite från sida till sida. Låt båda benen få längd tillbaks igen. Placera båda händerna tillbaks mot din bröstkorg. Näsan tittar neråt. Lyft svanskotan lite om för att kunna rulla in svanskotan igen så att naveln får lite vakuum. Ryggen kan lyfta sig uppåt. Aktiva armar i golvet. Rund i ryggen. Gå tillbaks mot barnpositionen, men samtidigt som rumpan går tillbaks för benen över sidan. Benen får komma framåt. Och vi kommer tillbaks för att sitta lite grann. Om du sitter på din kudde på golvet, strunt samma. Jag tar ett täcke, för jag tycker om det är mellanhöjden. Kudden kan vara ibland nästan lite för hög, men det är väldigt beroende på våran höft. Kom tillbaks till sits. Och ditt höger ben går under vänster knä. Och så vandrar vänster fot framför höger. Så att det inte riktigt som en skräddarsits och inte heller som en lotussits. Så i stort sett skenbena korsar sig här. Sittbena är bekväma. Om du märker att det blir mer knäna här uppe, upp med rumpan. Och det kanske inte heller passar att sitta här, då hitta en bekväm sits för dig. Men benen vandrar lite grann. Och när du kommit hit till sitsen, för händerna framåt. Börja öppna armarna åt sidan. För din höger hand framför din näsa. Vänster hand kommer under. Och armbågarna hakar i varann. Härifrån så går du med din vänster hand ner mot näsan och höger hand kommer till vänster hand. Och så har du en hel spiral framför ditt ansikte. Armbågarna går lite framåt och uppåt. Och härifrån kan du börja måla en stor båge igen. Sidan kan gå framåt över benen. Kan gå uppåt, nästan lite bakåt. En gång till framåt. Uppåt. Och byt sida. Gå framåt. Sidan. Uppåt.
Och när du kommer upp denna gång, låt armarna lösa sig åt sidan. Armarna går vidare åt sidan. Ta bort sitt underlägg, eller kudde det du har. Titta på vilket ben du har framme. Vi byter ben alldeles strax, men det kommer lite grann här emellan. Så kom ihåg vilket ben du har framme. Armarna kommer åt sidan. Rulla tillbaka på din rumpa. Lyft på benen. Och för benet åt ett sida och sätt benen åt sidan. Det blir nästan som en sjöjungfru åt sidan. Och så kom tillbaka med på rumpan. För fötterna åt andra sidan. Landa här. Armarna kan göra precis vad de vill. Balansera i mitten och sätt fötterna åt sidan. Så liten balans. Fötterna går åt sidan. Kommer sittandes. Och det går lite översidan. Och åt sidan igen. En sista gång. Och när du kommer tillbaks här så kommer du tillbaks till din sits. Lite höjd under rumpan. Hitta din position. För dina ben, andra ben kommer nu fram. Skenbena korsar sig framme. Så en fot anatomiskt, höger fot kommer på vänster sida och andra sidan. Och när sittbena har vandrat så att du sitter bekvämt, låt händerna komma framåt, öppna armarna åt sidan. Och nu kommer vänster hand framför ditt ansikte. Höger arm kommer underifrån. Höger arm går vidare tills höger hand lägger sin vänster hand. Och aktiv i sittbena, i fötterna, i marken. Och nu kan du börja stor, båge, cirkel i. Du går framåt, över sidan, uppåt, över sidan. Byt håll. Och kom tillbaks till mitten. Låt armbågarna komma lite framåt innan armarna öppnar sig. Armarna sjunker över sidan. Slut ögonen för en sekund. Och låt din blick bli klar igen. Blinka, ögonen öppna. Placera båda händerna mot varandra framför ditt bröst. Kan röra lite på skulderna. Tillbaks. Och det kommer alldeles strax en avslutningsdel som är jätteviktig. Jag kommer bara filma den kort för du har tid hemma att ligga kvar på golvet. Så jag kommer tacka mig. Tacka för mig. För denna lektion. Och jag hoppas att du strax njuter av lite avslappning. Och även om filmen tar slut efter några minuter, ligg kvar, njut av lite grann tid för dig på golvet. Och det är viktigt att kroppen får känna efter arbetet. Så jag tackar för mig. Hoppas det var trevligt för dig. Och kanske ses igen. Namaste. Och för din avslappning så kan det vara skönt med en strumpa, tröja, täcke. Men hitta vägen ner mot golvet. Strunt samma hur du gör det, men jag tycker det är trevligt om vi kan använda flera vägar hela vägen ner. Så att jag kanske rullar här över sidan. Och över sidan kommer jag ner mot golvet. Vandra bort med höften så att ryggen blir lång. Och känna efter vad du behöver. Du kanske behöver en kudde under benen för att ligga bekvämare med ryggen. Skaka ur benen. Skaka ur kroppen. Sträck en gång genom hela kroppen. Och när du har sträckt nästan som gäspa genom hela kroppen.
Nu får du komma mer och mer till ro. Och precis som i början av lektionen, känn efter hur rör sig din andning i dig just nu. Och det kan helt utan bedömning, som allt är fritt, bara känna efter. Hur känns det? Och sen även låta detta känna efter också bara få glida bort. Så du helt och hållet kan få ligga här på golvet. Ja, ta gärna med den tanken på sandstranden. Så du kan gunga in i strand, i sanden lite djupare. För att få en känsla av att du ligger djupare på och i golvet. Eller som om du ligger i en luftmadrass. Och luftmadrassen tar emot dig. Så hela golvet tar emot dig när du ligger här. Och om det fortfarande finns spänning någonstans i dig, spänn det området lite mer. Det kanske är nacken som fortfarande har lite spänning. Då spänn med inandningen mer i nacken. Och låt med utandningen all spänning bara flyta som en liten bäck, litet vattenfall. Mjukt, försiktigt. Så den inbjudan för kroppen slappna av.